Symfonisk mästare ska kunna få svar här. Ja, men det, alltså tuskan när bomben faller små, det är riktigt svårt också. Det är riktigt svårt. Och vet du när vi söker till jag bara. Ska köra en dörr så här. Tre gånger dörr. Och Yes.
Tvåan. Men de har rygg på mig, boys! Tira Echo! Kom och hjälp dem! Alla dem! Vänta på dig. Kappa! Sen går jag runt alltså, Tysta nu, vi vann runda, inga problem. Gräsrunda. Ja. Kom igen, boys. Tagga nu. Där kör mitt namn. Det är rätt. Kolla min flash. Det ligger smoke färdigt till sig. Hallå. Jag nu. Kampa lite nu, bara på dig. Nice. Jag får nu. Kom igen. Ett HP, hjälp mig. Gå ner marknad. En under också, lågt. En är lågt, en marknad. Nice. Akta långa. Vänta nu, guxa ryggen, kan prova. Sista var långa. Han är i sight nu. Nice! Bra fris! De såg mig i deathcam.